Här syns Sverigedemokraternas riksdagsledamot Kent Ekeroth tillsammans med SD-desinformatören Alexander Fridback på resa i Grekland i samarbete med hatsajten Avpixlat. Riksdagen betalade Ekeroths resa och samtidigt fick Fridback lön via partistödet till SDs riksdagskansli där han är anställd. Sajten Nyheter Idag, som vanligtvis stöttar SD, avslöjade samarbetet. Det resulterade i 3 propagandafilmer som skulle ge bilden av att flyktingar kommer till Europa av ekonomiska skäl. Den 9 maj anlände de till Grekland och bilder visar Ekeroth med kamerautrustning vid ett flyktingläger. Han har tidigare tillbakavisat att han har någon del i Avpixlats redaktionella arbete. Ekeroth skriver i ett mejl till Aftonbladet att han åkte till Grekland på studiebesök och att riksdagen aldrig bekostade något annat än hans studieresa.